För att kunna söka och komma in behöver du någonting som heter grundläggande behörighet. Det får du om du har gått ett högskoleförberedande program på gymnasiet. Alternativt har läst inom vuxenutbildningen. Utöver grundläggande behörighet så tillkommer ofta, inte alltid, men på väldigt många program och kurser, något som kallas för särskild behörighet. Särskild behörighet varierar beroende på vad för typ av program och kurs du har sökt. Söker du exempelvis en ingenjörsutbildning så kommer den särskilda behörigheten kräva lite mer matte och fysik. Medan söker du exempelvis jurist så kommer de efterfråga mer samhällskunskap och historia.